City of mine, how I love, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love. Hej på er, från en tjej som precis har grinat. Skål. Ni ser säkert på titeln. Jag har haft en bröstinfektion. Eller rättare sagt, jag har en just nu, en pågående. Ja. Jag vloggade ju mina, ja, 4 vloggdagar. Sen så skulle jag vlogga efter det, men sen så fick jag jätteont i min bröstvårta. Och så, alltså den började vätska och det var massa problems. Det var lite likt mjölkstockning typ. Men så jag fick lov, jag åkte till jobbet i lördags och sen så när jag kom hem, jag åkte iväg till jobbet och sen så fick jag lov att åka iväg från jobbet just för att åka till akuten. Satt där i 6 timmar, tog prover, satt i och väntade på läkaren medan jag hade feber. Man får inte ta med sig någon anhöriga. Så att jag satt där själv i 6 timmar. Sen fick jag träffa läkaren och hon sa då att antagligen så har jag en infektion i mina mjölkgångar. Jag är inte gravid, jag ammar inte, ingenting sånt. Men i alla fall det var det som hände. Så att antagligen har jag fått in någonting via min bröstvårta. Jag vet inte vad. Jag äter penicillin nu, ska äta i en vecka. Har väldigt ont. Gick till jobbet idag i hopp om att jobba. Men bara vägen till jobbet så fick jag skitont i bröstet. Och får typ så här feberfrossa. Fort jag rör mig. Så jag sitter nu hemma och har haft ett litet mental breakdown. Vänner, jag känner typ slags influensaliknande symptom. Och det gör mig när man har infektion i kroppen. Mitt bröst är svullet, rött och gör ont. Och jag har bara haft ångest idag. Alltså så det är därför jag gråter. Jag ville verkligen gå och jobba idag. Och det gick inte. Så då kände jag mig lite värdelös. Men det är jag ju inte. Och det vet jag. Det vet jag. Men jag fick bara en dipp idag. Så att jag tänkte så här att. Alltid när jag slår på kameran. Så brukar jag vända dagen till det bättre. Så jag tänker att ni får med mig idag. Klockan är 5 på kvällen. Egentligen så ska vi ha en AV ikväll. Som jag jättegärna hade velat gått på. Men jag mår fan inte bra. Alltså, så jag tror inte att jag kommer orka gå. Det är fortfarande 2 timmar kvar. Så att vi får se. Men jag tänker att ni får vara med mig ikväll. Så vi ser vad vi hittar på. Ja, jag ska i alla fall ta det väldigt lugnt. Jag har disk jag behöver ta men jag pallar faktiskt inte just nu. Men jag tänkte bara uppdatera er om det. Så att det är därför det blev ett litet konstigt hopp här. Jag vet inte hur jag gör med videosarna, om det kommer komma upp rätt. Gud, det kan jag sluta prata. Ja, i alla fall. Jag ska nu bara ta det lugnt. Titta lite på YouTube. Och får vi se vad vi hittar på. Kanske lägga lite ansiktsmask eller hitta på något mysigt. Inlindade tår. Och jag kände bara att så här, om någon ser mig nu så vill jag att folk ska veta vad som har hänt. Men för att må lite bättre så beställde jag sushi från mitt bästa ställe här i Borlänge. Borlänge centrum, Tairo heter det.
Jättegott. Så det ska bli riktigt mumsigt. Men jag ska inte äta det förrän som ett litet tag. Så att det jag beställt. Så nu känns livet lite bättre. Nu tog jag faktiskt tag i mitt liv och diskade lite. Jag tänkte faktiskt ta och göra en liten hudvårdshaul här och nu. För jag har handlat lite hudvård. Jag har handlat hudvård ifrån Babor. Jag har lite olika hudvårdsmärken jag brukar handla ifrån. Men den här gången blev det Babor. De hade bra erbjudande på Lyko. Så jag handlade där. Så jag tänkte att vi kör igång. Första saken jag handlade var en rengöring från Babor. Det är en mousserengöring. Den heter Cleansing Foam. Bara. Enkelt. Den sista som fanns kvar i butiken. Alltså så skönt för att den är så himla stor. Alltså ni ser ju, det är 200 ml så den här kommer hålla länge. Jag gillar rengöringsmousse. Jag gillar sån här mousserengöring. För de är oftast rengörande men inte lika uttorkande som vissa gelrengöringar är. Sen så köpte jag en Moisturizing Foam Mask ifrån Babor. Den här är jag sjukt taggad på att testa. Så det ska vara typ som ett skum. Så den är jag taggad på. Jag har inte hört någonting om den här. Utan jag bara såg den och tyckte att det verkade intressant. Så den kommer i en sån här. Jag antar att det är precis. En sån där skumgrej. Så den ska bli kul att testa. Den kanske vi ska testa ikväll. Okay. Nästa sak jag köpte som jag verkligen älskar är deras Babors Thermal Water. Det är ett speciellt ansiktsvatten. Det är Thermal Water. Är ett slags regnvatten. Den här har jag använt förut. Och älskar väldigt mycket. Så jag köpte 2 stycken. Var lika bra när det var extra pris. För den här vet jag att jag tycker om. Den har superskön spray. Så det är ett sånt ansiktsvatten som du bara sprayar på. Vilket jag också tycker är jätteenkelt. Du behöver inte heller bomullspads. Vilket bidrar till bättre miljö. Vi kan ju alltid försöka liksom. Sen köpte jag även ett serum ifrån Babor. Jag ska hämta det. Och det heter Essential Care Moisture Serum. Om du vill ha ett fuktserum som är billigare. Och ändå tillför fukt så är det här verkligen ett hett tips. Vad kostar den här? Typ 250. Och nu var det rabatt också och då blev det ännu mycket billigare. Så den här brukar jag köpa om jag... känner att jag vill ha ett fuktserum men jag behöver inte den här wow-effekten. Alltså jag känner mig återfuktad och den bidrar verkligen. Men det är inte så att det är ett dyrt serum som kostar hur mycket som helst. Utan det här är ett budgetalternativ skulle jag ändå säga. För att få ett serum för 250 kronor det är ovanligt. Så att verkligen hett tips om du vill ha någonting för din torra hud. Men du är så här lite lätt fuktfattig. Inte om du är jättetorr liksom. Jag köpte inte bara hudvård utan jag köpte massor med nagellack. Jag har massa nagellack men alla är typ gamla. Så att jag har köpt massa nya. Först ett lite ljusrosa. Ett mintgrönt. Ett typ lite ljusbeige. Ett gult. Och sen ett bara så här typ rosa, beige, genomskinligt typ. Tips är att de har 5 för 100 på Lyko. Det är sjukt bra och det är stora förpackningar. Och jag tycker nagellacken är väldigt bra. Så det var en liten haul ifrån Lyko. Så allt är handlat på Lyko. Så det är bara att kika in där om det är någonting som ni är intresserade av. Det är inget samarbete. Men så att ni vet. Jag håller på att vänta på sushin. Ska se hur det går för den. Oj, det går inte så bra. Det går inte alls bra. Alltså den har pendlat från 40 minuter sen till 20 minuter tensil. Oh my God. Sen till 17 minuter. Nu är det 34 minuter. Så att, ja, det är väl bara att avvakta och se. Ni har säkert sett min lilla sänggavelgrej här också. Det är faktiskt bara en... alltså någon typ av... jag vet inte vad det är. Ni ser ju, någon typ av plankgrej. Som jag har fått ifrån mamma och pappa. Som jag har som sänggavel nu. Alltså jätteenkelt men snyggt. Och här skulle jag antingen kunna sätta på ett tyg som jag funderat på. Jag kan även måla den. Eller ja men måla och sen sätta upp krokar. Det finns mycket man kan göra. Men jag tyckte att det var lite cute liksom. Lite nice. Vad tycker ni jag ska göra med den? Tycker ni att jag ska behålla den som den är? Tycker ni att jag ska måla den? Eller ska jag sätta på ett tyg? Har ni några tips? Så hit me up.
Nu har jag faktiskt tagit och hoppat in i duschen. Smörjt in mig. Gjort mig fresh. Och nu ska jag ta och fixa mitt hår. För att jag spyr på mig själv just nu. Inte spyr så. Men jag tycker... Alltså egentligen hade jag velat tvätta mitt hår. Men jag orkar inte. För jag har som sagt ont. Så att jag orkar inte hålla på med allt jag ska göra i håret. Så jag tänker att... jag ska borsta igenom håret och lägga i lite produkter och sen slicka det lite och sätta upp det. För det här är ett tips till er som har permanentat eller er som har ja, lockigt hår och inte har tvättat det på ganska länge. Och känner att nej, nu orkar jag inte ha det här lockiga håret så mycket till. Mitt permanentade hår går ju att borsta ut, men det blir väldigt fluffigt och lite svinto och... ja, men det blir speciellt. Alltså, ja, vissa dagar ser det okej ut och vissa dagar ser det kaos ut. Ni ser ju, det börjar ju komma här. Men jag gör i alla fall så att jag borstar igenom hela håret. Alltså under de dagarna när jag har mitt lockiga hår, då borstar jag ju inte håret. För det går liksom inte. Det blir bara kaos. Sen tar jag en leave-in conditioner. Jag använder den här som jag köpt på Normal. Tar bara väldigt mycket. Och det här gör jag mest för att återfukta och för att skydda håret. För det är ganska så väldigt torrt. Det här drar också ner håret så att det inte blir lika fluffigt. Efter det här, då brukar jag göra lite blandat. Antingen så har jag i typ olja. Eller så har jag i någon annan produkt. Jag kommer att lägga i en produkt ifrån Davroe. Så här ser den ut. Och den heter Davroe Ends Repair Leave-in Treatment. Så det är bara som en mjölk typ. Så den lägger jag in för att få lite extra fukt. I längderna. Och det jag sen gör är egentligen bara, jag har gjort det mittbena och så kammar jag, eller borstar ner håret så mycket jag bara kan. I benen liksom. Och sen samlar jag bara upp allt i en liten hästsvans här bak. Och det här som sagt tycker jag är skönt att göra när jag... egentligen behöver tvätta håret. Men jag vill inte göra det för att inte slita. Och då kan jag tycka det här är skönt att ha några dagar tills jag tvättar håret. För att få bort det liksom. Speciellt när jag är hemma och är sjuk och inte känner mig så pigg. Då tycker jag att det är skönt att få bort håret. Då vill jag inte ha massa som hänger. Så det här känns väldigt, väldigt bra. Så det där var min fixning av frisyr om du vill ha någonting väldigt enkelt och... oh, där kommer någon ny svensk serie på Netflix. Så himla kul. Där ser man mig i bakgrunden. Så den ska jag kolla på medan jag äter sushi. Kan jag snälla sluta tjata om min sushi? Kommer aldrig göra det. Jag är ledsen illa. Jag älskar ju verkligen soja. Så för mig är det ett måste att antingen be om extra soja. Eller som jag har alltid japansk soja hemma. Just den här. Alltså jag äter ju soja med sushi. Är ni nog fler där ute som gör det? Nu, alltså jag vet inte, sushi är det som kan få mig att må helt okej. Från att må ner på botten. Alltså, I love this shit. Nu... äter vi och kikar på detta. Thank you.
Mums. Ballerina. Den här serien börjar kolla på Netflix, Young Royals. Den är väldigt bra faktiskt. Så att jag är taggad på att fortsätta kolla på den. Jag har nu sett 2 hela avsnitt. Så jag är på 3:e avsnittet. Så att det är faktiskt ett hett tips. På Netflix, Young Royals. Så nu ligger jag helt enkelt bara här. Så skönt. Att bara vila. Och det är så nice när man har hittat en serie man kan kika på. För annars kan jag lätt bli rastlös när jag inte kan göra så mycket. Så då är serie så bra. Så att det är trevligt. Och nu har jag lagt in lite vatten i frysen. Som väntar på mig. Så jag ska låta det kylas ner lite. Och sen så ska jag dricka det. Så att jag är väldigt törstig. Nu är det dags att gå och sova. Så vi ses i morgondagens och det blir då 6:e dagen på blåveckan.